Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja, Glenn, härlig seger hemma mot Oskarshamn. 2-1 blev segersiffrorna. Hur går tankarna så här direkt efter? Det är en skön seger. Oskarshamn är ett bra lag. Tight match, men skönt att vi drar längs strået och tycker ändå vi gör en bra match över 60 minuter. Skönt att vinna en sån tight match också, liksom. Så någonting att bygga vidare på. Säsongens första mål för din del också. Hur lättad är det efter målet? Det är klart det är jätteskönt ändå. Det är kul att göra mål. Det vill man ju alltid göra. Så det var skönt att det kom. Vi har tagit, jag tror det är poäng nu i 6 raka matcher. Vad säger du om formkurvan på Örebro Hockey just nu? Det är bra. Jag tycker vi har fått en stabilare spel helt enkelt. Jag tycker vi börjar hitta vårt ID liksom, som vi spelar. Tajta till det bakåt ändå, starka i mitten liksom. Och jag tycker ändå vi har blivit ett jobbigt lag att möta liksom, och nöter ner motståndare. Så det är absolut bra. Tajt och tuff match var du inne på. Var det din typ av matcher ute, Glenn, idag? Ja, men jag tycker det. Det är alltid kul när det är tajta matcher liksom. Så, ändå fysiskt spel liksom, mycket kamper och jag gillar. Härligt, Glenn. Grattis i segern och njut av en härlig lördagskväll. Ja, det ska jag. Tack.